Hej allihopa och välkommen till en ny video. Idag så blir det en NAKD-haul, så den här videon är då i samarbete med NAKD.com. Och ja, jag har då en rabattkod till er som är Karlsson20 som ger er 20% rabatt på allt förutom rea. Och alla plaggen som jag kommer visa idag finns också länkade i beskrivningen så att ni kan lätt hitta ifall ni också vill klicka hem den. Och yes, jag sitter på ett helt annorlunda ställe idag i min egna soffa faktiskt. Men ja, jag vet inte riktigt hur ljuset blev nu. Men ja, det är lite vitt ljus där, lite gult där, lite gult här. Men vi får ta det nu. Det vinter halvår nu så att det är väldigt mörkt om dagarna så man hinner inte riktigt på dagen när man går i skola. Så vi får köra så här. Okej, så här har vi då helt enkelt paketet. Så vi sätter igång och som vanligt så har jag inte öppnat vad som finns här i så att det blir first impression. Okej, så till först kör vi den här. Så då har vi helt enkelt en kavaj. Yes, alltså jag hoppas inte den här är för stor nu. Men ni ser färgen. Sjukt snygg. Och ja, jag har då minsta storleken i allt. Storlek 32 eller XXS eller XS, ja. Och jag är 160 cm ungefär. 158 typ, ja. Så att ni vet ungefär. Okej, men vi testar den på. Jag har en hel vit outfit nu så att den här borde passa bra på det. Okej. Nej men den här. Den här passar faktiskt perfekt. Det är som mitt too oversized. Alltså det brukar alltid bli too oversized för mig. Men ska vi se om... Hur ska jag lägga här nu? Okej, jag tar så här nu bara. Ja, inte snyggaste outfiten här nu då. Men jag har bara mjukisbyxor här. Men jag känner att man ser ju bra nu i alla fall. Ja. Alltså, väldigt perfekt. Sjukt bra. Okej, nu kör vi på den här. Den här tror jag kommer vara en stor favorit. Verkligen. Så här har vi då en riktigt gosig stickartröja. Nej men oj vad fin. Jag måste verkligen klicka hem allt jättesnabbt för att jag vill inte missa den här. Det här är typ bästa. Nej men alltså... Wow, den är som så här jättetjock och den har sån här jättefint mönstrat. Nej men, wow. Och den är som inte heller för lång. Så att den kommer som inte bli helt på så. Så yes, men vi testar den här på. Den här är mer naturvit. Den är inte som vitvit som det här. Som ni ser. Okej, nu blir det en jättevit bakgrund här med vitt och allting. Men yes, så här ser den då helt enkelt ut. Jättelånga armar. Eller jättelånga. Kanske helt passligt. Jag har väldigt korta armar, I guess, också. Men ja, alltså jättefin. Jätteskön. Fast det känns som att jag skulle vilja haft en liten krage till den här. Typ. Men alltså den här var jättefin. Jättefin. Vi testar nu den här bara på. Because why not? Oj, oj, oj. Man kör liksom upp ärmarna lite här. Nej men oj. Det här blev genast mycket najsigare. Oj, just det. Ja men jag måste ta fram den nu. Look at this. Alltså det här känns så nice att öppna sån här. Man känner sig riktigt fancy. Oj, vad mini. Jag trodde inte att vi skulle vara så här små. Men det här är i alla fall ett brunt nagellack. Alltså tänk vad snyggt. Alltså jag ska lacka det här ikväll nu så att jag har bruna naglar. Men tänk vad snyggt med mörka bruna naglar till det här. Oj, oj, oj. Alltså det här, jag är så nöjd över att jag tog den här färgen. Jag tänkte ta grön eller brun, men alltså wow. Brun kommer vara så nice. Så nice. Och sen nu tänker jag att vi kan lika gärna köra på det här. Så blir det lite outfits making nästan.
Och då har vi ett par helt vanliga basic leggings. Det här är inte ett tjockt tyg, det är bara som jättetunna ribbade. Jag har inga helt svarta leggings som det inte står typ Adidas eller någonting, något märke på. Och det är ju så snyggt med att man har som en sån här, just den här blazern. Och nej men alltså, jag visar det. Alltså det här känns som långkalsonger. Det är typ det. Och de var väldigt svåra att komma i. Det är som inte så stretchigt. Men ja, det är leggings i alla fall. De gör sin grej. Som jag vill att de ska göra. Så att jag är nöjd. Okej, så hörni. Så man kör stickartröja, blazer som är oversized, leggings och sen de här bootsen. Ska se om vi kan få en bild av hur det kan se ut. I don't know. Alltså det här, this is the shit. Alltså, jag är så nöjd över den här. Den här kommer jag ha på mig imorgon i skolan. Så det var ju skönt att ha det avklarat. Nej men, så nice, så nice. Exakt som jag ville ha det. Nu tycker jag att vi kan köra på en till stickartröja. Yes, så det här är då en stickartröja som jag just sa. Så det är sådär jättemysigt material. Ni ser. Så det är bara som en långärma med en krage. Alltså den här outfiten tror jag passar skitbra till den här också som jag just hade. Så att, let's try it on. Nej men, oj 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 hörni. Alltså den här var så mjuk och skön. Alltså den här kommer jag så ha på mig någon dag som jag bara, nej, alltså jag skulle inte ens få till skolan nu. Jag vill bara sitta och gos i min säng. Jag drar på den här. Alltså det här är som att ha en filt på sig fast, alltså den är så lätt. Och den är så mjuk, och den är så skön och alltså, wow. Alltså, den går ju som så här långt. Men bara jag lägger upp den så här, så hålls det liksom. I mean, det kommer se typ ordentligt ut. Fast det här är ännu mer nice, då den har en krage. Nej men oj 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 hörni. Okej, jag vill typ bara köra den här bara för att I need to. I really need to. Ja! Alltså det här är som risky business. För det känns som att jag kommer inte bli röjd. Men alltså jag känner att jag måste ha en sån här. Det känns som att om jag har en sån här, det ser ut som att jag kan lite fashion. Vi behöver inte diskutera om jag kan eller inte. Men det ser ut som att jag kan. Känns det som, jag tror det. Så vi har en mega, mega lång kappa. Som är så här beige. Alltså uff. Den här färgen var jättenice. Alltså jag måste bara testa den på nu för att det känns som att den här kommer vara helt bauta stor för mig. Den har massa knappar här. Nej det var två. Nej fyra. Nej men alltså vi kan inte stå här, ni kommer inte se det. Vi måste förflytta oss lite här. Okej, vi kör här nu. Okej. The moment of truth, jag ser ingenting. Men alltså jag ser ingenting, jag måste flytta. Oj! Kanske? Vänta, alltså I need to go and watch. Hold up. Nej men hörru ni. Det här var inte så dumt. Alltså den är ju lång och den är ju stor men alltså det skulle verkligen kunna vara värre. Alltså jag har varit rädd att det går så här typ. Alltså jag vet inte. Jag är positivt överraskad. Alltså really, och den har så här fickor vid sidorna. Nej men oj. I really like this. Står man så här. Vi måste ju ta brynsen. Nej men hörde ni? Nu! Nu börjar jag lika nu. Och sen, alltså den här outfiten funkar ju. Nej men det här var jättenice. Oh my god, I love this. Jag har ingen aning om ni såg någonting. Okej, så där hörni, nu har jag bytt om till det sista. Och då har vi ett brown set. De här byxorna, de här vita, jag hade tidigare, de är också från NAKD. Och ja, det jag kan säga är att jag är typ för liten för sån här, för NAKDs mjukisbyxor. Alltså, jag vet inte om ni ser, men alltså det är helt, alltså det blir som helt pösigt där nere, längst ner. Oj! Nej, okej, shit, samma. Det blir i alla fall skitpösigt och här också runt, så det är så. Det får ända ner hit när det, ja, jag vet inte. Det blir som för långt, fast den spänner det hur hårt som helst så far det ner. Så ja, men de här är jättesköna. Alltså, jag menar de där vita och de här är typ exakt likadana, bara olika färger.
Och jag använder det vita hela tiden hemma. Yes, och sen har jag en matchande hoodie till. Jag var som så här, alltså brunt är ju så in... alltså det ser ut som en svamp. Men yes, jag tänkte att brunt är ju så sjukt inne nu. Så det är alltid slut på alla bruna grejer. Så jag bara, okej, de här finns ännu kvar, jag måste ta det. Men yes, och sen det speciella med hoodien är att det står "Have a nice day" där bak. Så ja, nej men det här blir nog bra. Så yes, nej men jag är nöjd. Alltså tänkte jag att det kommer vara skitsnygg med kappan. Så de här kommer vara skitsnygg med det bruna. Alltså jag vill typ lägga upp håret då. Vi gör det. Alltså nej. Du skämtar, vad händer? Se på min knipsa. Det ska se ut så där. Den ser ut så här. Alltså den här har bara gått sönder i min väska. Alltså va? Jag har mina öron skitröda för att jag har skitvarmt. Får se om det ens hålls nu. Okej, det där får du nu. Med tanke på att den är helt skitsönder. Oj! See you nice. Sen kör brillsen på. Liksom det här. Alltså allt det här är väldigt stort nu på mig. Så att, yeah. Nej, men shit nice. Det här är som en mega mys outfit, men det ser ändå snyggt ut. Det är liksom mysigt, men ser ut som att you have put effort to it, fastän du kanske inte har. Okej, enough with the glasses. Men yes honey, det var helt enkelt allt jag hade att bjuda på idag. Hoppas ni har tyckt om halen. Som vanligt så babblar jag massa, så att de blir nog ändå väldigt lång, fast det är inte så jättemycket grejer. Det är ju mycket grejer, men tidigare gånger har jag nog haft mer. Men det här blev så mycket babbel. But that's me. Men yes, så jag hoppas verkligen att ni har gillat den här videon, och glöm inte att tumma upp och kommentera för fler sådana här videos. Kommentera jättegärna ifall ni gillar de här videorna. Jag gillar i alla fall att se vad folk skaffar sig till garderoben. Eller skaffa sig mer som sådär. Men yes, så ni får jättegärna ta och följa mig på min Instagram. Isabelle_Karlsson_. Och sen så får ni inte glömma att gilla, kommentera och prenumerera. Så får ni ha det så jättebra. Så syns vi förhoppningsvis i min nästa video. Hejdå!